Colosseum, en väldigt gammal byggnad. Den användes till exempel för gladiatorspel. Man lät vilda djur fightas mot varann här inne. Och man hade också en del offentliga avrättningar. Den uppfördes ungefär 80 år efter Kristus. Lite mer fakta och lite frågor får ni i filmkollet. If I take money from you.